Ja, god morgon. Det första man blir tvingad till att göra när man kommer upp det är att sätta på kaffe! Och det har jag gjort. Våran lilla, eller den stora Bialetti. Så, den stora blir. Hej! Vad säger du för någonting? Hallå hjärtat! Hur har du sovit? Ja, jag har sovit så gott. Ja? Jättegott. Jättegott va? Ja. Nej men det här... Hur har du sovit då? Jag har sovit jättegott. Nu är det en ny dag. Vi är fortfarande kvar på Öland, men nu ska vi göra oss ordning och så ska vi dra till den södra delen. Det är väl tanken. Nu får jag ta hand om kaffet här, för det... Whoops. Nu. Oj, jävlar, det brände jag med. Vi stänger av den. Ska vi öppna dörren eller? Ja, jag tänkte jag skulle göra det. Jaha, hon ska öppna den bakre dörren. Så trodde jag att det var den främre. Ja, men skivan är ju inte... Kan det inte vara? För det är inte där, det är ju mitten på dörren. Om jag är ju på mitten på dörren. Det ser inte ut så. Nu ska du öppna dörrarna inifrån. Funkar det inte för det här? Jag får gå ut, jag orkar inte, jag blir trött. Men det måste ju gå. Ja men det gick inte. Det var väl väg där. Ja, men det är inte där. Jag tror att älskling. Du vet inte vad jag menade. Vad menar du? Det här är ju riktigt roligt alltså. Det var väldigt viktigt att öppna dörrarna. Och den. Nej. Ja. Den. Så. Du kan ju inte öppna den först. Oj, det känns som madrassen nästan ramlat ut här. Ja, men det har den ju. Ja. Är det som du vill nu, Jeanette? Är detta... Nej, det är inget hav här. Nej. Where is the sea? Where is the water? Ja. Men vi dricker lite kaffe. Jag är rädd att det kommer hur mycket flugor som helst nu, älskling. Alltså, Ja. ja då stänger vi. Nej men vi kan ta de här. Ta de här då. Ja, vi ska ta de här. Kaffe. Morgon. Då har vi fått klätt på oss och gjort oss i ordning för avfärd. En ny veckas avsnitt här på Öland. Välkomna. Idag ska vi iväg till ett ställe som är jättespännande tycker vi. Har aldrig varit där. Vi ska ner till södra delen på Öland. Som sagt, när vi har åkt över till Öland förut så har vi bara åkt upp. När vi kommer över bron så åker vi norrut. Men nu ska vi åka söder om färgen. Eller vad färgen? Bron! Vad bra det blir när jag ska förklara det här. Vi ska åka söderut, säg höger om Färjestad. Antingen vänster eller höger. Men nu kör vi från Vyxelkrok nästan ner till södra delen av Öland. Och det är faktiskt 13 mil ner till ett kalkbrott som vi är nyfikna på. Ja, så dit tänkte vi ta
faktiskt blivit tipsade om det kalkbrottet av, jag tror det var Black Folia. Ja, det var det. Tack för tipset. Ja, tack så mycket. Jättebra. Och så mycket bra tips vi får av alla följare och glada hejarop också. Så vi är väldigt tacksamma. Nu är på våran roadtrip här på Öland. Så vi rullar på här och så får ni följa med. Så missa inte, så stäng inte av utan fortsätt titta. Så där, då rullar vi lite här nu i Färjestaden. Här har jag aldrig varit. Ja, nu har vi fått nys på lite spännande ställen här som vi måste stanna till och titta på. Så att nu blir det väl lite fram och tillbaka här för att checka in den södra delen ordentligt. Jag kan inte missa alla de här godbitarna. Kastlösa skola. Gud vilken vacker skola. 1922. Vi gör en utsväng och så ställer vi oss bara här då, eller? Ja. Det står att det är öppet. Ja, men undrar om inte man kör in där och parkerar eller? Ja, men det gör inte jag också. Nej. Här måste vi spana in. Vi ställer oss längs med vägen här. Kanon. Ja, men då hoppar vi in och kollar här då. Gud vad fint det var här. Som en dröm. Jaha. Så här skulle jag vilja bo då. Fantastiskt vackert. Men här hade de skojigt. Får vi se. Så det är väl såna här fina oljor och sånt härifrån. Någon saft. Hej! Gör du alla de här grejerna själv? Ja, Ja. det gör vi. Och Ja. vi börjar själva också. Ja. Trevligt. Ja. Men gud vad spännande. Vi var Börjar du? Jag tar gärna rosmarin på dig. Mm. Den tycker jag var jättegod. Den var potatis och sånt. Den var svingod. En sån måste du ha. Vilka läste du vad de hade mer? Detta var oregano, alltså var vitlök, citrontimjan, rosmarin, dill, citrontimjan, enbär, enskott och dragon. Mm. Ja, jag ska prova någon till. Så ni odlar alla örter och allting själva? Ja. Och tillverkar allt? Det blir bäst så. Ja. Vill du skicka? Nej, Tack så mycket. Titta vilken fin. Ja. Ja, det är fint också. Ja. Ja, då vet ni var ni har varit. Jajamän. Tack så mycket. Hej då. Skön resa. Ja då. Ja. Här har vi ställplatsen. Det är där över. Det var nog den ställplatsen i Grönhögen. Det var fint också. Men man vill ju gärna stå vid vattnet eller på något sätt. Ja. Nu ska vi kolla platsen här idag. Så får vi bestämma platsen för natten sen. Vad spännande. Nu är vi vid kalkbrottet här i Grönhögen. Vi har med oss fikakorg och
badkläder för att doppa oss. Vi får se hur vi kommer fram. Wow. Jäklar vad fint. Vi går ner här, kan Ja, det gör vi. Jag ska bara gå ut och titta här på höjden först. Här. Ja. Här hoppar de. Här. Järva ungdomar. Jäklar. Oj. Badsugen. Ja, men då måste vi testa det. Ja, det är klart. Vi tar ett dopp före fika då. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Kolla här. Det passar mig. Ja. Här slipper vi hoppa från 7-8 meters höjd. Då fikar vi. Efter ett dopp. Helt ljuvligt. Helt magiskt. Helt magiskt. Varmt var det. Och friskt faktiskt. Men du var rädd för någonting så, eller? Ett stenbrott har jag lärt mig. Jag ska bara tugga färdigt. Jag har lärt mig att i stenbrott kan det finnas ormar och nu är jag rädd för dem i vattnet. Snakes. Lunch. Grillade korvar som jag hade över häromdagen. I en baguette. Supergott. Snabbt, enkelt. Van life style. 2 dopp senare. Härligt var det. Underbart. Oj, oj, oj. Vad sprang vi på här nu då? Vi ska titta på lite träskor. Självbetjäning. Här swishar man och vi får gå in och kolla här. Jag tror att det fanns en mening med att vi skulle hit. Precis. Ja, den var lite för lite kanske. Lite för lite, men det är sånt askungar som kryper in dem. Titta till lillan där då. Till Gabriella. Men här fanns det ju ett par bruna. Det vill jag kolla på faktiskt. Och här var det jättefina. Ja, vi har verkligen märkt att det har blivit mer och mer. Högklackat. Ja, men mycket självbetjäning som finns. Jag tar ett par bruna där uppe 41. Ett par klassiska träskor. Ja, de här var ju stenhårda. Det märks. Men de här är mjuka. Ja. Ja, vi håller på att kolla runt det. Då är vi nere i en hamn här. Ställplats. Får åka in och titta hur det ser ut.
Högen ställplats. Välkommen. Parkera. Parkera vänster framhjul på den vita plattan. 250 inkl. Swisha. Klockan 12 ska man checka in. Vi kör in och kollar i alla fall, eller? Ja, det gör vi. Väldigt fin. Det är ju väldigt nära havet och mycket tyskar, va? Finns det något ledigt här med sidhjul, eller? Ja, det borta finns det. Lite toalett och dusch och diskgrejer där. Vad tycker du? Ska vi stämma här då? Ja, det finns ju platser. Det var ju någonting längre bort också. Ja, det finns en ställplats till. Ja, vi åker dit och kollar. Ja, här kör vi igenom en mur. Karl den femte Gustavs mur. Oj, vad läckert. Då är vi på Ölands södra udde. Här har jag aldrig varit. Och det blåser lite så det kanske hörs lite dåligt i micken, men vi gör så gott vi kan. Den är mäktig, Långjan. Den är mäktig, ja. Sitter och käkar glass. Var det gott? Ja, då har vi fått lite glass och gått runt och kikat lite. Nu ska vi hitta en ställplats, tänkte vi. Ja, vad sa du, Greta? Ja, tror det, va? Vi vill goa in oss lite. Vi ska ha en god middag och... Det där ser ut. Lite Gabriella. Gullig. Vi hoppar in och drar vidare. Så, då ska vi se då. Vi hamnar på... Då ska vi se om jag kommer ihåg vad den här ställplatsen heter. Blåsljunga, tror jag. En liten hamn. Och ett par antal platser. Ska visa sen. Man står jättemysigt. Nu har vi beställt mat ifrån hamnkrogen här. Jag tyckte att det var lite gossigare att sitta ute och äta. Hittar du en jacka? Vad sa du? Hittar du en jacka? Jag tog min goda nya jacka. Ja. Och jag ska äta kroppkakor idag. Så roligt. Men vad gör Så, nu då? Vad har du beställt då? Ja. Oj, Håll i grejerna. det blåser det. Jag har beställt hamburgare. Mm. Det är vi inte så förvånade över. Nej.
Men vad har du beställt? Ja, man måste ju prova dit sedeln kommer, va? Ja, okej. Där är de. Kroppkakor. Vad är kroppkakor egentligen? Det är potatissås och mjöl och så har de bäddat in lite fläsk i. Det lägger sig gött på magen här då, va? Och så lite rödtjut till det då. Vad har vi för gott vin då? Ja, det här är ett franskt vin från Narbonne som jag har nog köpt på Vinakon. Från 2012. Kul. Men då filmar jag omgivningen lite medan du öppnar den här vinflaskan då. För det tar lite tid känner jag. Det orkar jag inte riktigt med. Oj. Jag är hungrig också. Som alltid. Jag tycker jag ofta säger att jag är hungrig. Jag tror att det här behöver lyfta sig lite. Men Det ser fint ut. vad säger den lilla vinexperten? Jag älskar dig. Tack så mycket. Jag älskar dig med. Nu äter vi eller? Ja. Ja, då är ett litet hamnmuseum med. Oj. Det är en gammal utombordare. Nej. Jo. Och så är det någon tina av något slag. Kommer du ihåg de här givaliga och gamla kaffe... Min farfar hade sådana. Farmor och farfar. Alltså man får sån nostalgi att se detta. Det fanns även O'boy i sådana förr. Ja, jag vet. Jag kolla här då. Det här om inte det med... Ja, men har man inte den garn? Nej, men de måste ha gjort... Men vad tycker du om den gamla telefonen då? Jag älskar den. Jag hade en sån. Ja, det hade vi med. Mamma jobbar ju på Televerket. Så vi fick alltid prova de nya telefonerna hemma. Vi var en av de första som hade knapptelefoner. Ja, vilken lyx då. Ja. Sen hade du Kobran då eller? Kobran, den hade vi. Ja, det var ju... Ja, men den var ju kult. Ja. Ja, men det är så mysigt att komma till sådana här ställen. Det är bara att visa er hur det ser ut på Öland när det är lite sämre väder. God morgon från ett dassigt Öland idag. Ja, vad sa du Jeanette? God morgon. God morgon, god morgon. Vi vaknade upp till ett blött och mörkt och ruggigt Öland idag. Vi får tomlarna. God morgon på er. God morgon. Här har vi sovit i natt i Bläsinge hamn. Och Jättefin ställplats. jättetrevligt ja. Faktiskt fått lite trevliga komplimanger av folk. Ja. Och det är vi inte vana vid. Men vi tycker om att få det. Men nu så ska vi lämna Öland faktiskt. Ja. Vi kör över bron idag om en liten stund. Och tar oss vidare på något annat äventyr. Tanken är nog västkusten för vi ska dra oss hemåt. Sakta men säkert. Så glad att ni har hängt med oss idag och här på Öland. Så nu nästa vecka blir det väl plåtis eller husbil, det vet vi inte. Det vet vi inte och det är ingenting vi kan säga bu eller bä. Det får bli som det blir. Eller så blir det ingenting. Men vi kommer ändå filma och vi tycker det är jätteroligt att ni följer med och kommenterar. Och prenumererar. Och gillar. Ja. Nej men vad kul. Men tack för oss för denna vecka och så syns vi snart igen. Det gör vi. Ha det gott nu. Hej hej!